Ja, precis nu så träffade vi Rosbeh Aslanian som i år, 20 år efter branden på diskoteket på Hisingen i Göteborg, berättar sin historia som överlevare i boken En bättre morgondag. Tillsammans med Leif GW Persson ska vi minnas vad det var som egentligen hände den där helgen för 20 år sedan när 63 unga människor dog och 200 skadades i en anlagd brand. Det är torsdagsdisco vid Backaplan på Hisingen. I byggnaden som är godkänd för 150 personer befinner sig nästan 400 ungdomar mellan 12 och 25 år. I entrén nekas tre killar gratis inträde till diskot. De blir arga och övertalar en kompis att öppna bakdörren och släppa in dem i trapphuset. Där förvaras stolar som är staplade på varandra. Killarna sätter eld på stolarna. De vill sätta igång brandlarmet för att stoppa festen. Inne på diskot börjar några festdeltagare känna röklukt. En del tror att den kommer från rökmaskinen, men någon ser att det tränger ut rök under dörren till nödutgången. När den öppnas visar det sig att det brinner i trapphuset. En diskjockey meddelar i mikrofon att det brinner. Nödutrymningsdörren öppnas igen och förblir öppen. Branden sprider sig snabbt in i danslokalen från trapphuset. En diskjockey ringer larmsamtal till 112. Eftersom branden är anlagd vid en nödutgång finns bara en smal utgång att använda. Det blir snabbt så trångt med människor att det är svårt att röra sig. Den första styrkan från räddningstjänsten kommer till brandplatsen. Livräddningsarbetet påbörjas. I den smala passagen mellan kafédelen och utgången ramlar många på golvet. Några hamnar i garderobsrummet. Vid entrédörren står ett bord. Där bildas en propp av människor som helt blockerar utgången. Ungdomar som är i huvudtrapphuset lyckas dock dra ut flera som fastnat i dörröppningen. En del tar sig ut genom fönster trots att dessa sitter högt. Alla brandhärdar är släckta. Totalt omkom 63 personer, omkring 200 skadades. Leif GW Persson, du var där strax efter branden. Vad såg du? Ja, veckan därpå var jag där med polisen. Ja, det var ju en förskräcklig historia. Det var ju fortfarande tydliga spår av det som hade hänt. Det här är ju mordbrand. Och det är väl den mordbrand, eller det brott som har krävt flest människoliv i vår kriminalhistoria. 63 ungdomar som dör. Och det var ungefär som på Utöja, va? Fast de här blir, de kvävs av rökgaser och bränns ihjäl. Det är en ohygglig historia. En av de händelser som vi pratar minst om. Och då blir det ju lite mysteriöst, va? Men förklaringen är väl så enkel som att det här är invandrarungar från Hisingen. 26 olika nationaliteter, åldrarna 12-20 år. Hade motsvarande hänt exempelvis med min egen dotters umgängeskrets, som bor på andra sidan älven med den här tiden, hon går Hvitfeldtska gymnasiet och sådär. Det är liksom två skilda världar, va? Mm. Och den här har man då en tendens att glömma bort, eller mycket tydligt tycker jag. Men menar du att du tror att om det här hade hänt i ett område där det är en större population svenskar? Ja. Då hade det sett annorlunda. Ja, det hade varit kolossalt traumatiskt, va? Det är alltså 63 ungdomar som blir mördade, för att ta det i klartext. Va? Mm. Och de är mellan 12 och 20 år gamla. Hade det drabbat svenska ungdomar sådana där, då hade vi haft ett nationellt trauma. Det får vi aldrig. Man pratar nästan inte om det här. Ett par år senare så blir de dömda. Det är fyra gärningsmän. De har samma bakgrund som sina offer. Och orsaken till det här är bagatellartat. De blir inte insläppta, då blir de sura. Va? Mm. Och då så ska de aktivera brandlarmet genom att blockera en utgång och tända eld på en massa stolar som står där. Mm. Och så får den här konsekvensen. Lokalen är godkänd för 150 personer får vistas där. Mm. Uppskattningsvis var det cirka 400 där inne, vilket är mer än en människa per kvadratmeter. Mm.
Så att det är kaotiskt och utomordentligt svårt att genomföra något effektivt räddningsarbete. Va? Folk ligger ju höga på varandra. Va? Du pratar ju lite om eftermälet, alltså att det hade blivit ett större nationellt trauma om det hade varit en annan grupp människor. Och jag tänker att du menar också hur resten av Sverige reagerade. Men ja, om du tittar på utredningsarbetet, tror du utredningsarbetet påverkades av det också? Nej, det tror jag inte. Det drevs med både skärpa och ihärdighet. Va? Och det politiska intresset på nivå från regeringens sida, det var ju starkt. Va? Man ville gå till botten med det här. De här personerna, man får ju tidigt tips om vilka det är. Va? Ja. Men man får hålla på i drygt ett år innan man kan stoppa in dem i finkan. Och så småningom så blir de ju dömda då. Det går ända upp i HD. Får jag fråga bara, om jag backar lite, varför tog det ett år innan man kunde... Ja, det är en komplicerad situation. Va? Massa rykten i svang, väldigt många som har befunnit sig där och så vidare. Va? Men det där lyckas man med, och det är väl ingen tvekan om att de här fyra som åker dit är de som har gjort det. Va? Mm. En av dem är så pass ung så han får bara sån här ungdomsvård i 3 år. Och två döms till 7 år och en får 8 år. Hade de varit vuxna i den meningen över 21 år, så där, då hade ju samtliga döms till livstid naturligtvis. Och även efter det här så var ju stämningen hetsk, får man väl säga, i Göteborg, i området. Ja, eftersom de var ju ändå, gärningsmännen var ju också vänner med alla offer. Ja, det är riktigt. Och det här är alltså Göteborg i den här tiden är ju mycket uttalat klassamhälle, va? Beroende på vilken, om du bor på Hisingen eller på andra sidan älven. Det är två skilda världar. Va? Och då har jag tänkt så här, tänk om det hade hänt på andra sidan älven. I Örgryt eller Långedrag och så vidare. Det hade blivit ett nationellt trauma. Nu blev det inte det. Finns det någonting, och det är ju helt fruktansvärt, men finns det någonting som räddningspersonalen eller utredarna eller kunde ha gjort annorlunda? Ja, de får ju viss kritik för sina inledande insatser, men om man har varit där så förstår man onekligen svårigheterna. Va? Mm. De här unga barnen som omkommer, de ligger bokstavligen staplade på varandra. De har trampat ner varandra och hamnat i en stor hög i sina försök att först ta sig ut genom den återstående, ska vi kalla det för, utgången. Då. Mm. Så att det är en mycket komplicerad situation att jobba i. Alltså. Och det är en fruktansvärd tragedi av oproportionerliga mått som man knappt kan ta till sig ens 20 år senare. Ja, men finns det någonting... Sett till antalet offer så är det att jämföra med Utöja. Ja. Men lärde vi oss någonting? Tar vi med oss någonting från det som hände då? Jag vet faktiskt inte om vi gjorde det. Det har inte hänt sedan dess. Vi har ju en stor brand som förmodligen också är anlagd som inträffar 1990. Och det är den här fartygsbranden på Scandinavian Star. Den är förmodligen också anlagd. Och där dör ännu fler människor. Men pratas det också ganska lite om, för att många av flertalet av dem var från Danmark och Norge. Och de var på kryssning där. Det inträffar utanför Lysekil på västkusten. Men det är vuxna människor, mer än dess. Leif GV, du får sitta kvar en liten stund. Du ska ha tack så länge.